Hej, hej! Toel här. Idag tänkte jag prata lite om de olika solceller som finns. Man kan säga att det finns tre typer av olika solceller. Det finns polykristallina solceller, monokristallina och tunnfilmssolceller. Polykristallina solceller, det är de här solcellerna som har funnits ett tag och som är lite blåaktiga. Och de har en verkningsgrad runt 15%. Monokristallina solceller är mer svarta och kostar lite mer än första varianten och en verkningsgrad runt 18%. Och sen har vi tunnfilmssolceller. De som namnet antyder, de är en tunnfilm och de finns i olika former. De har en verkningsgrad på runt 13% och de är mycket dyrare än de andra. Så billigast är polykristallina. Jättebra om man har stora ytor, till exempel om man har en häng och så vill göra en solcellanläggning. De är billigast i inköp och då jobbar man med volym istället då. Monokristallina är lite vackrare i min smak, lite mer, man kan göra en svart panel, lite bättre verkningsgrad men lite dyrare. Det är de jag har valt för mitt hus då, eftersom jag har begränsad yta med ändå lite mån om utseende och eftersom jag har begränsad yta också gärna vill ha bäst verkningsgrad. Tunnfilmssolcellerna. Det är väldigt häftigt. Det är det Tesla kommer att använda till sitt fina tak. Och det finns fler leverantörer, även i Sverige finns en leverantör som gör sån här tak i plåttak med den här tunncellfilmen på sig. Det är att det blir väldigt vackra tak. Tunnfilmssolceller kan även användas i fasadbeklädnad. Tänk om alla byggnader skulle ha en beklädnad på fasaden som gör att det genereras ström när solen lyser på fasaden. Det plus paneler på taket skulle lösa energikrisen. Nackdelen med den här tycker jag är att den innehåller mer olika ämnen och mycket kadmium som är ganska giftigt. Medan de här två varianterna är baserade på kisel och egentligen rätt miljövänliga. De solpanelerna som jag har beställt via Gruppsol har en verkningsgrad på 18%, de där Canadian Sol. 18% är ganska bra för solpaneler. Om ni tycker att 18% verkningsgrad är låg, tänk på en vanlig bensin- eller dieselbil har en verkningsgrad på 13%. Hej då!